Här på ETAC utvecklar och tillverkar vi hjälpmedel till människor med nedsatt rörlighet. Det är rullstolar, rollatorer, lyftar och andra hemhjälpmedel såsom duschstolar. I våras hade vi behov av att rekrytera en konstruktör, så vi annonserade i tidningen och fick många bra ansökningar. Men en ansökan var speciellt bra och den kom ifrån Daniel från Värnamo som hade gått 3D-teknikprogrammet. Det visade sig att just den här kombinationen var perfekt för oss med mycket kunskap i SolidWorks och att få vara ute på ett fadderföretag som man gör på 3D-teknikprogrammet passade ETAC bra eftersom vi hade behov av att person kunde sätta sig in i arbetet snabbt och arbeta i SolidWorks med att ändra i ritningar och färdigställa det stora projekt som vi håller på med. Och vad säger du, Daniel? Blev det som du förväntade dig? Det tycker jag absolut. Jag jobbar då som konstruktör på ETAC och här jobbar man mycket ihop med designers och inköp. Och just nu så håller jag på väldigt mycket med en broms till en rullstol och kontrollerar att måtten och sånt stämmer överens så att vi får det vi har beställt från leverantören. Och då har jag haft väldigt mycket nytta av utbildningen 3D-teknik och framförallt då SolidWorks-kursen och även en hel del FEM-analys.